Att i det svenska samhället idag finns många människor som har sin bakgrund i ett annat land, men som tillför det svenska samhället väldigt mycket, som är en del av det svenska samhället och som vill vara en del av det svenska samhället. Och så är det ju att Sverige har, och det gäller de allra flesta länder i hela världen, alltid haft invandring. Och Sverige kommer alltid att ha invandring. Även den dagen som vi får bestämma i Sverige så kommer vi att ha invandring. Men det får ni gärna skriva här med. Politiken måste ju hållas på en sån nivå så att vi kan hantera det. Det måste ju vara en ansvarsfull politik. Man måste kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Man måste å ena sidan kunna kritisera den här extrema politiken som Sverige får idag, som fullständigt trasar sönder möjligheterna att utveckla välfärden, som gör att Sverige är ett land som slits isär i segregation, utanförskap. Det är den ena delen. Men samtidigt måste man ju kunna tycka att vi ska kunna föra en invandringspolitik och ha en invandring på en nivå som är anpassad till vad vi klarar av.